Ja, 2022. Dra åt helvete. Nu är det 2023. Det är då det ska liksom, ja, lätta för mig från jordens yta. Nu kommer det ta fart. Ja, jag skiter i Rabba nu, jag och Jessica och alla på firman. De ringer inte upp mig, de är. Så jag kommer inte få jobba där med jag nu. Men nu har jag snott i alla fall John Flames with No Wheels sångares elgitarr. Så nu ska jag satsa på en solokarriär. Håller på att plita på en text nu. Hello, darkness. Hej. Ja, en jävla tur i alla fall att jag fick låna farsans lägenhet. Han har ju flyttat tillbaka till morsan nu, han. Spjanka i Gammelsträng. Här är man ju uppväxt. Så jag fick ju, ja, jag har ju tagit över pojkrum igen. Där har man ju rullat runt i madrassen när man var rastlös. Så är det. Det är en jävla frihet i alla fall, en lägenhet. Det är viktigt det, att ha en bas i livet. Det blir samtidigt en replokal för mig där. Vill ni höra? Ja, refrängen eller? Jag är inte klar, men bra nog klar. Det är liksom första singeln där på totalmörka skivan. Hello darkness, fuck you life. Hello darkness. Hello darkness, fuck you life. Hello, hello darkness, fuck you life. Hello darkness, fuck you. Möte er på gården så slår jag ihjäl dig. Ja, det är grannen. Lasse Hassela. Han är dryg, han. Får ju för fan inte göra någonting för fan. Han är helt blind. Men han har en grym hörsel som han har jobbat fram. Så han hör precis allt. Tog av mig kepsen en gång, ja. Då vrålade han rakt ut. Sluta! Skrek han. Höll rispa i då, håret lite grann. Skrapa. Då hörde han upp. Han hör allt. Lika när jag var yngre då. Jag låg och rullade runt i min säng och var rastlös. Slog han en yxa i dörren. Satt kvar längst som helst. Jag ska fan släppa lös hans jävla blindhund, ja. Då kan jag prova gå utan den. Ser han ju ingenting. Den jävla blindhunden är så jävla lat i alla fall. Skitkök. Men. Åh. Lasse Hassela. Get a life. Hello darkness. Fuck you life. And Lasse Hassela. Fast. Men vad fan, vad jävla sluta nu! Åh! Men snälla någon. Herregud. Åh. Har ni sett eller? Va? Fy fan vad jävla slut i huvan är Lasse Hassela. Kolla nu. Kolla nu. Kolla nu, säger jag. Men... Fy fan. Nu är det krig, kan jag säga. Alltså, han vet inte annan vad jag kan inom kampsport. Det jag inte kan, det är fan inte värt att kunna, alltså. Jag kan blandning mellan jiu-jitsu, halvkarate. Ja, alltså när man inte går hela utbildningen så heter det halvkarate. Jag har inte ens gått halva, jag är på väg nära att söka nu, alltså. Ja, då kommer han få se. Jag kan egna grepp som jag läst i en tidning. Så, jag kan ju en helt vanlig. Och det är jävligt enkelt det på blinda. En vanlig rock around the short neck. Bryta av han fullständigt. Komma upp bakifrån så här. Ta tag. Så här. Så den står så här. Typ 20-25 minuter på han. Fan. Och sen, ja, då bara släpper man. Då kan han prova att gå runt på byn med sin blindhund när han inte har någon luft i kroppen. Ja, det kanske jag ska göra, för det är ju... Ja. Det är fult att mörda. Skitfurt. Men fortsätter han så här.
Då blir det knytnävarnas natt. Ja, då var man tillbaka i alla fall. I pojkrummet. Här har man haft brudar i alla fall. Jävlar vad. Ja. Alltså det är ju ingen brud som har varit in hit så. Men jag har ju försökt få in många brudar här. Men man har ju fastnat i hallen och mött farsan. Och då har de ju vänt i dörren. Han var ju... Ja, farsan är ju som han är då. Men alltså... Ja, här har man tillbringat hela sin ungdom i alla fall. Hur fan vad man har... Alltså... Och sen gjorde man något dumt. Ja, morsan blev tokig på en dag man har gjort något... Eller ja, jävlas med farsan eller någonting ute i verkstaden. Råkade få ju... Ja, gasäng på moppen rakt in i någons bil som han har försökt laga. Då skrek morsan från fönstret. Alltså, nu går och lägger i runkskrubben direkt. Alltså, hon sa det mest för att... Alltså, jag har aldrig... Det är ju... Hur fan kan hon veta det? Strumphögen var ju som en jävlas... Ja... Första majkasa. Ja, men det är bara morsan som säger sådär om den här skrubben. Jag säger att det är kungsskrubben, ja. Så är det för mig. Här kan allting hända, man säger. Ja, nu har det inte hänt någonting nästan, men det är ju... Man håller ju på, kämpar på. Kolla här då. Kolla på det här nu. Glapplampa. Skiter mig fullständigt i. Det här är ju helt fel draget av farsan. Det kan ju ta eld direkt. Då blir man ju... Får man kastas ut från fjärde våningen. Kommer inte ens ta emot mig heller. Brandkåren, ja, den där jävla madrassen de slänger ut. Sparska bort den. Lander på alla fyra, jag som katterna gör. Precis när jag vill, precis när jag vill. Nej, men inte jag. Ska ni se sängen eller? Alltså hur man ligger. Jävla kung alltså. Man kan ligga hur rak man vill. Ska visa er. Riktig jävla hård och säng. Lägger man så här då. Precis när man vill. Fy fan vad brudar att kunna ligga här. Nu har jag inte gjort det så, men... Som sagt... 2023... Ska man dominera. Aj. Fan. Jävla slut. Ja... Det där var en mantelrörelse där som... Som... Ja... Man blir van då. Nu sitter ju väggarna. Men det där är det nya. Fullt naturligt. Vad fan flinner du åt då? Det där är ju du, ja. Fullt naturligt. Fullt normalt. Ja, lite hungrig man är nu då. Va? Man har repa och skrivit texter. Vad gör man då? Då går man in i kylskåpet. Ja, inte hela jag, men man glommer in i det. Här är ditt kylskåp, Kenta. Det här är hårdrock för mig i alla fall. Kolla! Fy fan, inte ett skit i kylskåpet. Det är fan det bästa det. Va? Men snälla någon, vad jävla slut. Spjanka morsan har kommit hit med någon jävla julmöst. Fy fan vad jävla äckligt. Den kommer jag hälla ut, ja. Det är bara såra. Hellre en tröcka som har stått öppen i 4 månader. Här finns ju absolut ingen kolsyra kvar i. Men det skiter jag fullständigt i. Det är bara såra. Julmöst, dra åt helvete. Tröcka som har varit öppnad i 4 månader. Welcome. Welcome darkness. Fuck you life. Ja, precis jag behövt nu det. Kolla. Jag behövde till och med en kål med dina jävla trädkål. Men... Loser. There's a man, who was born in a cage, as the mother calls, Runk, Runkskrubb, it's no more Runkskrubb, it's a cage of rage, and I am born, I'm born to take over the world. Hey. Först är jag på morgon med ett slag, gör det!
Men snälla någon Lasse Hassela, kan man inte få göra en enda låt jävel till? Och det här är balladen i alla fall, som är på väg. Den andra. Men går det att få igång någon jävla flow här, eller? Nu jävlar. Nu jävlar ska Lasse Hassela få se. Nu är det krig, som sagt. Hårt mot hårt. That's my rule. Rule of life. In darkness. Nu jävlar. Nu jävlar ska få se i alla fall. Nu då. Nu jävlar tar de hus i helvete här alltså. Oh, glöm det. Glöm din dröm. Glöm din dröm. Yes. Är du nöjd nu då? Bra låt ändå igen. Sopa!